kulturkanalen på YouTube. Och nu har jag ännu mer loppisar. Det är typ både tre olika videos på dem. Fast jag har shoppat ännu mer. De här är ganska så bra. Jag kan inte ens sluta köpa dem, för jag tycker att det är roligt. Fast jag köpte några högtalare. Så nu ska vi titta på dem. Nu har vi faktiskt i vardagsrum istället för i mitt rum. Så den första vi ska titta på är den här Philips-högtalaren. Det är lite svårt att se, så jag ska bara justera. Här kan ni se, här är högtalare. Här är en mindre högtalare mitt där. Och det är två sådana. Jag ska se, det är någon modell här tror jag. Nej, jag tror inte att... Nej, det är ingen modell, det är bara att stå några grejer. Fast jag upptäckte en grej. Här bak, här uppe är en liten grej som man bara vecklar upp den där. Då ser ni där, då kommer man hänga den på väggen. Och en grej jag inte har visat er är att jag hänger upp högtalare på min vägg i mitt rum. Så det kanske jag gör en annan video om. Så de här är inte de enda vi har köpt. Vi har också köpt andra högtalare som är här. De här är mycket värre tror jag. Så ni kan se där. Den här ser jättekonstig ut. Den här högtalaren ser jättekonstig ut. Och den här har inte ruttnat än. Det är inga hål här. Det är ganska så coolt. Jag trodde att det skulle vara hål där. Om jag bara rörde där. Sen här har vi... Vi har där den här. Den här tror jag är typ 8-10 tums. Någonting sånt. Den här vet jag inte hur stor den är, fast vi har också en sån där liten högtalare. Och den här har ingen modell, eller det är jag vet inte vem som har gjort den, för det står inget på den. Det är bara den här. Och om man tittar här så kan man se att det är typ massa så här grejer. Och det betyder att förut så var det typ ett skydd som man skulle sätta på de här grejerna. Alltså någon tog bort skyddet. När vi köpte de här så var det ingen skydd. Så den enda högtalaren med skydd är den här. Det var ganska så vast. Den här också skyddar, fast den här har ingen skydd. Den här är ganska så konstig design. Jag har aldrig sett sån här design förut. Det är typ massor av olika högtalare i den här. Fast det är också en annan sån här. Så det är ganska så coolt. Det här är nog perfekta garagehögtalare. För de är typ gamla. Jag vet inte vad den här grejen är här. Det verkar vara kablar här. Det där, jag tror inte jag ska röra det där, för det är typ en sån där som man har in i väggarna och det kan börja klia, så jag kommer inte röra det där. Jag vet inte ens vad det är för något. Och sen upptäckte jag den här. Den är så gammal att om jag trycker på den, ser ni där, den typ den böjer sig in. Så den hela den här konen, den är typ... Den har smältit och nu är den så mjuk att man kan röra runt den. Fast direkt när jag laddar upp den här videon, då kommer jag också ladda upp en video när jag visar högtalarna i mitt rum. Och jag kanske även sätter upp de där Philips-högtalarna som jag visade alldeles nyss. Jag kanske även sätter upp dem på väggen. Fast det får ni se i andra avsnittet ifall jag orkar göra det. Så jag har inte testat de här än, fast jag hörde på loppisen att alla de här ska funka bra. Den här kanske inte ser så bra ut, fast den funkar bra, sa de. Så vi kanske ska testa det. Och jag vet inte riktigt hur den här grillen här hålls på.
Här. Jag kanske ska ta bort den, fast jag kommer nog ha kvar den just nu. Och det är typ allt för videon. Vi ses i nästa video, som är nog högtalarna på väggen. Så vi ses då. Hej då allesammans. Hej då. Vi ses sen.